Försäsongens mästare, Handbollsligan, presenteras av Svenska Spel, handbollens huvudsponsor, Fristads, Borga, bygg bekymmersfritt, Lugi HF och Pålssons fastigheter. Ni ska känna er varmt välkomna till försäsongens mästare. Programmet där vi i fyra delar ska lära känna 14 av handbollsligans profiler lite mer, lite bättre. Och vi ska känna på deras fysiska status. Vem är egentligen bäst rustad för säsongen 2018-2019? Spela hårt, älska alla, så säger vi inom handbollen. Nu åker vi. Försäsongens mästare kan spelarna få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas i en fallande skala från 30 poäng till 2 poäng. Men nu är det dags för Patrik att förklara vad dagens gren går ut på. Killarna i handbollsligan är lite stirriga. Därför gör vi det extra enkelt. Gren 1 är bänkpress och vi lägger endast på 70 kilo på stången. En minut, så många repetitioner som möjligt. Det handlar om att ha raka armar och såklart måste man ner till 90 grader. Jag ska visa hur det går till så att grabbarna kan se och lära. Ouppvärmd. Jag skulle kunna göra väldigt många. Men ungefär så. Raka armar, 90 grader. Det är viktigt. Klassiska Eskilstuna Guif representeras av en man med riktigt Guif-hjärta som är fostrad i klubben. Ingen mindre än Robin Andersson Dickfors. Jag höll på med ganska mycket till en början. Det var handboll, det var fotboll, det var friidrott, det var gymnastik, det var bugg, lite oväntat. Sen tyckte jag faktiskt handboll var roligast, så då blev det handboll. Jag är teknikintresserad, så de flesta, både jobb och vänner, frågar mig om det gäller någonting med datorer, med tv-apparater, med telefoner, vad det nu kan vara. Jag kan spela piano, jag har som sagt dansat bugg, så har lite taktkänsla i mig. Hur det låter. Men det är så här, vad står det och hur mår du och vad gör du och sådana grejer. Man länger ihop orden. Jag jobbar som banktjänsteman. Så kommer du in på banken och vill ha hjälp med någonting, vad det nu kan vara, så försöker jag hjälpa dig i den mån jag kan. Och kan inte jag hjälpa dig, då slussar jag vidare till någon annan som kan hjälpa dig. Världens största handbollsklubb representeras i försäsongens mästare av en av sina största spelare, nämligen Partille-sonen William Bogojevic. Alltså, bio är väl ett intresse av ett slag på något sätt. Jag gillar att kolla bio, ut och käka. Sen jobbar jag lite vid sidan om också, på hemtjänst några dagar i veckan. Sådär. Att få hjälpa andra känns väldigt bra. Sen får man en inblick i en annan vardag och man får känna att man gör någonting gott som man får ut något av. Sen kan det vara väldigt skönt att släppa handbollsbubblan och bara hjälpa dem liksom och tänka på annat. Så den kombinationen tycker jag är väldigt bra för mig. Jag kan väl tänka mig att jag kanske kan, på handbollsplan i alla fall, kan väl vara lite, som sagt, med vinnarskallor, att man kan vara lite grinig och inte alltid den schysstaste heller. Så jag kan väl tänka mig att många kan betrakta mig som lite smått, inte oskön, men ja,
något åt det hållet. Typ. Men på det privata planet så tycker jag motsatsen. Liksom. För mig är det stor skillnad när man spelar handboll eller när man är sig själv utanför. Så då är jag väl en ganska soft kille. Gillar att skämta liksom. Önnereds HK är nya i handbollsligan och en som ska bidra till lagets målproduktion, det är Daniel Flower Blomgren. Jag är på den positionen då jag ska skjuta och det är väl lite så att tränarna vill att jag ska göra också. Och jag vet det var någon som sa till mig att det är ingen som för med statistik i allsvenskan så det är bara att skjuta och hoppas på det bästa. Så att det är nästan lite så man får jobba. Mer eller mindre, både min mamma och pappa har spelat handboll hela sina liv. Jag är en rackare på sällskapsspel. Så jag ägnar mycket tid åt sällskapsspel. Catan, om du har hört talas om det. Ja, men det gäller ju att vara en strateg då. Försöka lägga steget före. Den första grenen avklarad och vi kan konstatera att William Bogojevic toppar tabellen efter att ha klarat av hela 34 repetitioner med 70 kilo på stången. Patrik Fahlgren och Tobias Nordahl delar på femte platsen efter att båda har klarat av 19 repetitioner vardera. Det första avsnittet av försäsongens mästare börjar närma sig slutet. Vi har sett bänkpress och vi har sett att killarna i handbollsligan är grymt starka. Vi har också fått en liten inblick i deras vinnarskalle. Vi är snart tillbaka då med avsnitt 2 av försäsongens mästare.